Kinesiska internetanvändare firade att Trump smittades av coronaviruset. Men det kanske de inte borde göra. Angela Merkel kräver att investeringsavtal mellan Kina och EU måste präglas av ömsesidighet. Välkommen till senaste nytt med fokus på pandemin och Kina. Nyheten om att USAs president Donald Trump och hans fru smittats av coronaviruset väckte stor förtjusning på sociala medier i Kina. Många kallade det hela för en nationaldagspresent från USA. 1 oktober markerar årsdagen av kommunistregimens maktövertagande i Kina 1949. En del av den här skadeglädjen kom sig av att vicepresidenten Mike Pence enligt amerikansk lag tar över om presidenten inte kan utföra sitt uppdrag. Efter Mike Pence i ordningen står representanthusets talman, demokraternas Nancy Pelosi. Men den här glädjen kan mycket väl vara förhastad. Både Pence och Pelosi är nämligen kända för att ha en hård linje mot Kina. Båda talade vid en tillställning för religionsfrihet i juli och var eniga om att Kina måste hållas ansvarigt för vad de kallade ökande, utbredda och orimliga restriktioner av religionsfriheten. Det här var ett sällsynt tillfälle då höga företrädare för de båda sidorna i amerikansk politik stod på samma sida. What's happening in China is a challenge to the conscience of the world, and we cannot let it go. En annan fråga som förenade republikaner och demokrater nyligen var Huawei. Pelosi har upprepade gånger varnat USA:s allierade för att göra affärer med Huawei. Hon kallade det för den lömskaste formen av aggression. I februari i år varnade hon återigen för den kinesiska regimen. Pelosi har en historia av att stå upp mot människorättskränkningar i Kina. 1991 utvisades hon ur Kina för att ha hållit upp en banderoll på Himmelska fridens torg. I juni år gjorde hon ett uttalande vid årsdagen av massaken 1989 där hon sa att USA i 3 årtionden stått förenat i sitt motstånd mot Kinas människorättsförbrytelser. Pelosi har också varit en kraftfull förespråkare för demokratidemonstranterna i Hongkong. Hon uppmanade Vita huset att agera politiskt till stöd för demokratin i Hongkong. Även vicepresidenten Mike Pence är känd för sin hårda linje mot Kina. I ett tal 2018 vid tankesmedjan Hudson Institute anklagade Pence den kinesiska regimen för att blanda sig i amerikansk politik. Pence noterade den kinesiska regimens påtryckningar på världssamfundet för att bryta banden med Taiwan och sa att USA kommer alltid att tro att Taiwans omfamnande av demokrati visar en bättre väg framåt för alla kineser. Han kritiserade också kommunistpartiets aggressiva militarisering av de omstridda vattnen i Sydkinesiska sjön, liksom den skulddiplomati som Kina använde sig av för att utnyttja länder i tredje världen. I fjol kritiserade Pence återigen Kinas inställning till Taiwan. Han sa att USA starkt motsätter sig Pekings ökade aggression i Sydkinesiska sjön och han uttryckte stöd för demokratiprotesterna i Hongkong. Dessutom kritiserade han Pekings människorättskränkningar i Tibet och Xinjiang. Under ett EU-toppmöte i Bryssel förra fredagen ställde den tyska förbundskanslern Angela Merkel krav på Kina. Hon sa att investeringsavtal mellan Kina och EU måste präglas av ömsesidighet. Europeiska företag bör åtnjuta samma frihet att investera i Kina som kinesiska företag har i Europa. Hon sa vidare att om den kinesiska sidan inte ger marknadstillgång på vissa områden så kommer det naturligt att innebära att tillgången till den europeiska marknaden också blir mer begränsad. Det här var andra gången på en vecka som Merkel uttryckte en hård linje mot kinesiska kommunistpartiet. Onsdagen innan anklagade hon den kinesiska kommunistregimen för vad hon kallade en dålig och grym behandling av kinesiska minoriteter och uttryckte stor oro för det hårda agerandet mot oliktänkande i Hongkong. Tack för oss och på återseende.